Hej, jag heter Henrik Jönsson. Idag står jag i Bohusarkipelagens skönhet och vill tala om åsiktsförbud. Varför dessa är farliga, oavsett på vilka behjärtansvärda grunder de instiftas, och varför vänstern plötsligt satt klackarna i marken och börjat försvara frihetsperspektivet. Att uppvigla förbudsivrare är mycket enkelt. Det räcker att en provokatör bryter mot brett förankrade moralattityder och att ett par folkkära kändisar uppbackade av någon typ av akademiskt löst förankrad expert piskar igång ett online-upprop. Ofta är kärnvärdena i denna typ av vredesutbrott rimliga och av typen "övergrepp mot barn är fel" eller "våld är dåligt". Men dess kollektiva uttryck blir populistiskt överförenklade och demokratiskt farliga. We have to promote general social concern, less materialism in young people. Som politiker, i synnerhet i en valrörelse, är det frestande att söka kapitalisera på folkliga vredesutbrott av denna typ av brett avskydda företeelser för att visa på handlingskraft och att man står på folkets sida mot ondskan. Why can't we all just get along? Det åligger däremot politiska ämbetsmän att både ha is i magen och kunskap i skallen nog att stå pall som lagens långsiktiga och kvalitativa försvarare när moralpanikens kortvågiga stormvindar sliter i de demokratiska seglen. Be trying to cheek out and run. Land ska med lag byggas, löd kung Karl XV:s valspråk. Uttrycket är betydligt äldre än så och återfinns i många av Sveriges mycket gamla landskapslagar. Det implicerar ett omfattande ansvar för de som stiftar, tolkar och genomdriver lagar. Idén att alla är lika inför lagen har utgjort det fundament det moderna samhällskontraktets förtroende kunnat framväxa ur. Lagen bygger vårt samhälle och är ingenting man tummar på, pillar med eller utnyttjar för att vinna kortsiktig popularitet. Lagen är svår att ändra och att stifta, och det finns en anledning till detta. Den ska skyddas mot just de kortvågiga och godtyckliga opinionssvängningar som skulle kunna skada den i händerna på en oansvarig regering. Det regeringen har satt upp, det är ju 50, 40, 30. Ja, och det mandatet, det är det vi söker, det är 40, 27, 30. Någon ordning får det vara. Det går exempelvis inte att genomdriva en lag som gäller bara 9000 människor, och historiens dom kommer rättmätigen att vara skoningslös gentemot dem som låtsat tro detta i den förtäckta förhoppningen att stjäla några extra röster till riksdagsvalet. I ljuset av hur exempelvis den nordiska motståndsrörelsen vid flera tillfällen under Almedalsveckan saboterade demokratiska samtal har frågan om förbud mot rasism och nazism dryftats i media. Och för en vecka sedan gav den allt mer sargade och desperata socialdemokratiska regeringen efter och föreslog ett brett förbud mot rasism. I praktiken utgör detta en politisk ansats att på subjektiv grund förbjuda oönskade organisationer. En inskränkt organisationsfrihet är ett förtryckets ingrepp, och det är enkelt att i tanken se en framtida ordningsmakt med befogenhet att rota igenom Facebook-poster och hårddiskar efter brott mot åsiktslagstiftningen. Can I just talk to Mr. McKittrick? I think I know what's going on. Can I talk to Mr. McKittrick, please? I think I know what's going on. Escorting you to federal authorities in Denver where you'll be placed under arrest. Lagen måste av demokratisk nödvändighet hållas bredare än att riktas mot specifika åsikter. Gärningar bör väga tyngre än både ord och åsikter. Moderaternas gruppledare i riksdagen, Tobias Billström, har presenterat ett legislativt mindre orimligt förslag, vilket kriminaliserar medlemskap i våldsbejakande organisationer. Detta förslag slår både mot den yttersta högern, extremvänstern och islamismen. Feministiskt initiativ, Sveriges mest välbevakade parti som aldrig varit i närheten av riksdagen, låter hälsa. Regeringen bör inte vika sig och kompromissa med Moderaterna som istället föreslår en kriminalisering av våldsbejakande extremism. Det är inte ett lika skarpt lagförslag och
det riskerar dessutom att slå bredare än mot rasistiska och nazistiska organisationer. Riskerar att slå bredare, som sagt. Det riskerar nämligen att drabba helt fel grupper som ägnar sig åt våldsbejakande extremism. Även Vänsterpartiet har av självbevarelsedrift aviserat sitt motstånd mot förslaget. Hela vänsterflanken är nämligen intrasslad i ett myller av aktivistgrupperingar som själva riskerar att drabbas av de nya lagarna. Det är lätt att föreställa sig polisen först beta av NMR för att sedan ge sig på AFA och syndikalistvänstern och beslagta researchgruppens hårddiskar. Låt mig nu som tidstypiskt nödvändig självförsvarsmarkör fastslå att jag givetvis varken är rasist, nazist eller fascist. Jag är libertarian och företräder en frihetlig idétradition som bygger på ömsesidig respekt för helt individuella livsstilsval under egenansvar och rättsstat. Och med denna lilla moralformalia undanstökad kan vi nu diskutera problemet med åsiktsförbud. Det är mycket svårt att förbjuda åsikter och ismer. Först och främst föreligger en betydande definitionsproblematik. Hur kodifierar man i lagtext vad som utgör nazism och rasism? Det är mycket enkelt att stuva om identifikationsmarkörer med syfte att runda lagen. Man kan sluta kalla sig nazist. Symboler kan bytas ut. Organisationsformer kan ändras. Ordval justeras. Double plus good, eh? Just detta har så kallade designerdroger under årtionden gjort för att runda kriminalitetsdefinitionen. Man ändrar på ett par molekylbildningar och vips så har man en helt ny okänd drog som inte är olaglig och lagen får som följd löpa gatlopp för att hinna med att addera fler och fler skrivningar för att täcka de nya yttringarna. Lagen blir som följd allt mer specifik, oöverskådlig och rörig. Det blir svårare att bygga land med lag som öppnat dörrarna för subjektivt godtycke. Men det är just detta vänsterflanken kräver för att kunna skydda sina egna våldsbejakande organisationer och samtidigt förbjuda sina motståndares våldsbejakande organisationer. Justitieminister Morgan Johanssons svar är tidstypiskt. Visst, det finns en risk att vi hamnar i en diskussion om att man inte har rätt att tycka vad man vill, men samtidigt kan det inte vara tillåtet att jaga och hetsa mot människor. Detta är pudelns kärna. Det är nämligen redan olagligt att jaga och hetsa mot människor. Det är redan olagligt att tillgripa våld. Det är redan olagligt att störa yttrandefriheten och mötesfriheten. Sverige befinner sig däremot i en situation där ordningsmakten saknar beredskap för att följa upp de lagar som redan existerar. Att stapla nya, allt mer specifika lagar upp på de redan existerande och fullgoda sådana är ett tandlöst utanpåverk och ett förfängligheternas spel där definitionsprivilegiet för lagbrott tillskänks den allt mer kortsiktigt nyckfulla identitetsrörelsen. That's unbelievably offensive. Microaggression, cultural appropriation, offensive, offensive, offensive. Man bör i sammanhanget betänka att den makt att definiera kriminella åsikter Morgan Johanssons samarbetsregering önskar förse sig med även kommer att tillfalla alla kommande regeringar. Och det är mycket sannolikt att regeringen inom kort kommer att vara någonting påtagligt annat än vad Morgan Johansson är kapabel att föreställa sig. I'm a little man. I'm a little man. He's a great man. Det vänsteridentitära komplexet har aldrig förstått eller brytt sig om verklig åsikts- och yttrandefrihet. Istället har man under decennier låtit extrema marginalrörelser flytta fram sina positioner rörande vad och på vilket sätt saker bör tillåtas få kommuniceras. Det vore önskvärt att föra en bred diskussion om hur rådande lagar mer slagkraftigt kan tillämpas för att säkerställa det öppna samhällets friheter utan specifika ingrepp riktade mot tal, tanke och åsikt. Tycker du att lagar bör hållas allmänna och aktivt tillämpas snarare än att stiftas som reaktivt tandlösa utanpåverk som eroderar rättsstaten? Sprid, dela, prenumerera på min YouTube-kanal. Har du själv funderat runt frågan om rättsstat, lagstiftning och demokrati? Skriv gärna en kommentar. Jag uppskattar alla respektfulla inlägg. Uppskattar du mina videos får du gärna stötta mig via Patreon. Det finns en länk för det här nedanför. Jag heter Henrik Jönsson och jag åtnjuter åsiktsfrihet just nu.
Tack för mig och tack för att ni har tittat.